Jag lever mitt liv, jag tror att världen står på lumen. Jag är bara 21, snart så är det väl min tur. Det är det jag går och tänker på när jag har tid över till annat. Jag sitter och tittar på några fåglar, ser förbannat höga ut. Jag sitter och ritar upp en bild om hur det hade kunnat se ut om fåglarna istället öppna vingar hade utvecklat armar. Det finns otroligt mycket att tänka på med förbannat tid. Finns det egentligen i något av våra partier? Det är inte mycket som jag tror på, men jag lever på mitt hopp. Smuts här som dyker upp. Jag tänker på hur faktiskt blivit rundad av solen. Kanske Gud tyckte var cool. Aldrig lämnat den här jorden fast den lyser igenom molnen. Tror en del att henne har stannat. Och om Gud kom ner till marken och han knackade på min dörr, skulle jag ställa lite frågor kanske om hur det var för. Men också undra varför fåglar egentligen inte har några armar. Det finns otroligt mycket att tänka på med förbannat tid. Där den ena slutar på den andra sen förbi. Vi har byggt en värld av asfalt, inga djur har följts med djur. Skulle du ha betraktats som ful? Jag skulle kunna gå med på att bygga som till en raket. Om någon som finansierar alltihop i största hemlighet. För folket får ju inte veta att det är deras skattepengar som förtrynas. Men om det ändå kommer ut och folket vill att detta slut, så har ni ett sätt kvar att lära dem att veta hur ni kan skicka vägar som en missil, så kommer problemet att försvinna. Det finns otroligt mycket att tänka på en förbannad tid. Bråkar du med staten kommer du få vila i fri. Det gäller väl mest i Ryssland för där har de ingen lag, men händer också i USA. Det finns otroligt mycket att tänka på en förbannad tid. Och det är ett slutar på den andra sen tar vi. Vi har levt på tusen år men vi kommer ingenstans. Om tusen år så finns det bara sand.